Här i Prag sitter ju en kille som skulle kunna vara... Vänta, jag höll för micken. Nej, men vi kör ändå. En kille som skulle kunna vara vilken kille som helst här. Men det här är ju mitt gamla resesällskap som jag kallar för Mats Sjöbergs. Som också är ett dansband som än inte har kommit ut på marknaden. Mats. Det kommer. Det kommer, eller hur? Och man skulle kunna säga att ni är här för att jobba lite grann. Båda två, eller hur? Jajamän. Ja. Och det är första dagen och vi tog planet tillsammans. Ska vi se om jag kan... Kan man... Bara för att liksom vara lite schysst så... Där har ni mig. Och där har vi solen där lite bakom så. Och här sitter vi då och förbereder oss lite grann kan man säga. Planeringsmöte helt enkelt. Ja, så är det. Förmöte. Ja, och det kommer bli fler möten här faktiskt. För att, jag skulle vilja bara att ni berättar lite grann vad ni gör. Vad är liksom er uppgift här i Prag och i Tjeckien? Alltså vi kommer från ett företag som har... Så, det var bra med den. Ja. Det där var ju lite stressigt att ha den här just där. Ja, just det. Han glider iväg här. Han har liksom inga lugna bananer här i Prag. Ja. Vi har ju ett system som är känt i Sverige och i Europa där vi mäter fotbollsspelars prestationer. Ja. Så vi här nere gör lite test med U21. Och presenterar... Liksom representerar Kairon Hego. Kairon Hego är företaget och tekniken heter Trackup som också körs i Allsvenskan. Vi kan mäta prestationer, trender i fotbollsmatcher och sådär. Och då är ju U21 ett utmärkt tillfälle. Ja. Och sen håller vi, eller målet är då att vi ska göra ett samarbete med UEFA och sådär. Så man kan säga att ni, man ser aldrig, ni verkar liksom, är ni också lite under radarn sådär? Ja, grejen är att fotbollsspelaren vet ju aldrig att vi är där. Nej. Men efter matchen kan vi alltid ta fram vad de har gjort på själva matchen. Ja. Och passningar och heatmaps och allting. Heatmaps, vart de har rört sig, vart de har befunnit sig under hela matchen. Ja. Och hur de har passat och vilken procent de har i passningsspelet och allting. Så. Och de vet ju inte att vi är där. Och det är liksom stor grej. Det är vapnet att de inte vet att Mats Sjöberg är på plats. Exakt. Mitt dansband är inte plats. Men... Vi är liksom storebrorsan som ingen vill ha. Liksom. Nej, precis. Mats, kan du inte berätta? Vi har ju rest lite grann tillsammans och kollat på fotboll i Italien. Eller hur? Jag har ju... Vi var ju nere i Italien 2007 kanske och framåt där. Och så, då hade jag ett band som heter Mats Sjöberg. Som du varit väldigt... fascinerad. Ja, du tyckte det var ett bra band. Och, så vi kör ju lite turné så, lite i ditt namn och så. Ja. Så att vi omsätter 350 mil om året tror jag. Ja. I Mats Sjöbergs. Just det. Med Zäta på slutet. Ja. Och ni är som allra störst här i de östra delarna? Nej, vi är som störst i Donetsk. Ja. Och även runt Medelhavet någonstans? Ja, Grekland, södra Italien. Ja. Där är vi väldigt stora. Det är lite som Peter Marklund i Japan. Vi är väldigt stora så, lokalt. Hörrni, vi skulle vara på samma match hade jag hoppas på imorgon, men det stämmer inte riktigt. Nej, det har skit sig. Ja. Det visar sig att vi... Man vill prova tekniken på de absolut sämsta redarna. Ja. Så att vi kommer alltså följa våra kamrater i Danmark. Just det. Och vi ses imorgon... Om vi säger så då, i TV12 klockan 20, då är det Serbien mot Tyskland. Filma lite snabbt Sjöberg bara innan vi stänger av. Sådär. Så ser man liksom hur varmt och skönt det är. Jesper, Stefan. Det räcker. Sådär. Det var jätte-